Tjena, tjena, välkomna. Välkommen till ett helt nytt avsnitt av Minecraft här på min kanal. Jajamensan, min lilla Minecraft Let's Play. Och nu har det kommit ett avsnitt på några dagar, vilket innebär att jag har gjort en hel del grejer off-cam såklart. Det gör man ju alltid i det här spelet. Jag kommer fortsätta köra utan facecam, för jag känner att det är typ skönast. Minecraft är sån här chill-spel som du inte riktigt behöver. Ja, facecam. Så jag tänker faktiskt att ni inte ska snacka så mycket mer nu, utan ni ska få se lite hur det ser ut på min bas. Som sagt, det har hänt en hel del sedan förra avsnittet. Förra avsnittet så var vi Nether och jag visade aldrig riktigt hur min bas såg ut numera, så vi börjar med det. Yes, så vi börjar med liksom mitt hus. Sätt upp en jädrigt stor och fet karta här, så att jag ska veta lite mer vad... Ja, där bor Jack till exempel, Jäderfors, och där bor jag, och sen har jag byggt en lång järnväg där, hej fadruttan. Här nere har vi en fiskefarm som dessvärre bara får upp fisk. För att det är 1.16, det är uppdateringar, det är, man måste fiska i hav för att få böcker och ja, you name it. Jag vet att det finns en fiskefarm på YouTube, men den är ju för Bedrock. Den är inte för Java. Så dessvärre så kan man inte få böcker längre i fiskefarmen. Så jag vet inte riktigt hur jag ska gå tyvärr för att få mending, men det finns ju något sådär sätt med villagers och grejer, så ja, vi får se. Den här vet jag inte, jag drar in kol baksidan. Massa kistor. Ja, you name it. Två stycken barrels med mat. Mat är liksom ingen bristvara längre, för vi både fisk, AFK fiskat så inåt Norden mycket. Så det är därför jag är level 35 också. Har full enchantat, för att jag har AFK-at väldigt mycket. Och stik har vi också massor för. Jag vet inte, ni såg inte i förra avsnittet hur min bas såg ut, men jag har en sjuhelsikes massa kossor nu. Kossor är gott om, och jag funderar ens på om jag ska ta bort dem och bygga en kycklingfarm istället, för de här låter så sjukt mycket. Har även fixat en häst. Har jag döpt min häst, by the way? Nej, det har jag inte. Vi måste komma på ett namn för min finfina hingst som jag har, kolla, en helt vild. Skriv ett kommentar nedanför med ett namn som du tycker jag ska döpa den här hästen till. Berra är ju ett återkommande namn här på min kanal, så vi får helt enkelt se. Den namnet som får mest likes är det namnet jag kommer välja. Så write a comment down below vad vi ska döpa hästen till. Sugar Games, det hade vi förut, och det här var det sista vi byggde på basen. Sista jag visade, och det var mitt enchantment-hörn. Men som ni ser så har jag fullt med böcker för läder. Ingen bristvara. Sugar canes, ingen bristvara. Så jag kunde bygga en sjuhelsikest massa bokhyllor. Så nu kan vi full enchanta. Och enchantments har vi sharpness 4. Unbreaking 3 och knockback på svärdet. Och på pickaxen har vi unbreaking 3, fortune 3 och efficiency 5. Kan inte bli så mycket bättre. Och så ja. Och... ja, ni får titta själva. Men idag ska vi faktiskt försöka skaffa ännu bättre gear. För som ni vet så finns det ju netherite. Eller netherite scraps. Scraps. De här scrapsen som man kan hitta i nether. Och jag har fixat lite doma. Men jag ser att här har jag fått en liten fin skylt här utav Jack, skulle jag tro. För att jag började redigera åt Jäderforsk. Jag är heltidsredigerare åt dem. Så helt klart bästa redigeraren. Tack så mycket, Bugerbockar. Det är även han som har satt upp den där enkelriktat skylten. Han har haft lite kul här på min bas. Det satt en till skylt där inne, men jag tog bort den. För det var lite olämplig. Men vi ska då ta oss ner till The Nether. Jag har även fixat så jag kan ta ner mig min gruva mycket snabbare här. Rämna ner i hålet och bara blup. Och här nere har vi min mine. Som jag minar hela rågarna i. Och så har vi en vattenelevator upp hit. Så att vi kan ta oss upp och ner mycket snabbare till min mine. Istället för att använda den här dryga trappan. Det tar ju så sjukt lång tid. Men nu ska vi in i Nether. Och där har också en hel del sedan sist ni såg. Sist ni såg var första gången jag var i Nether. Nu har jag till och med byggt det lite så här. Bas här i Nether. Vi har Netherwatch här. Vi har kistor. Vi har en lång väg som går här till olika portaler. Och så har vi en portal här uppe som leder till en village. Och någon mer random portal jag vet inte, den leder inte speciellt. Där borta har vi en village portal, men vi har även en portal längre bort dit som vi ska kika på sen. Men den har lite, ja, det finns en till grej där borta som vi också ska kika på sen, men det är ingen vi ska göra nu, för idag så ska vi faktiskt försöka hitta netherite. Och jag gräver ner på steg 15, för jag hörde att det var typ bäst. Så vi kör igång och vi kör så här två steg, precis som vi gör i
Overworld. Så vi diggar ut här. Ser om vi kan hitta någonting. Och ja, som sagt, det är kanske inte superduper roligt att titta på när man minar, men vad är det för väg? What? That's weird. Jag kommer sätta ut facklor och jag vet det spelar ingen roll för mobspåning, men det spelar roll för att se någonting. Så att ni inte får helt kolsvarta videor. Jag tror att jag minar åt rätt håll nu. Ska vi se? Ja, precis. Och jag vet inte exakt hur netherite ser ut, men det lär ju faktiskt sticka ut i mängden. Och jag, någon netherite lär vi ju kunna hitta i det här avsnittet. Förhoppningsvis. Det finns ju snabbare metoder. Man kan ju typ till exempel spränga med TNT och sådär. Men jag känner att det är lite väl aggressivt. Springer man bort halva alltihop och riskerar att det ska ramla ner lava på en. Och nej, det känner inte jag för att råka ut för, om jag ska vara rak och ärlig faktiskt. Utan vi vi kör på med the good old mining way. Tänk att vi faktiskt försöker bygga ut det här rummet lite. Så att vi har vårt lilla kistrum lite större. Jag har kister här nere också, det visade jag aldrig. Gjorde jag inte, vi har massa kister här som vi kan bara lägga i allt skit i som vi minar här nere. Blackstone är faktiskt någonting som jag tycker är sjukt snyggt att de har lagt till. Jag gillar det faktiskt. Det är lite omväxling från det vanliga kobbel som man brukar använda till typ allt. Blackstone ser ju liksom bra ut naturligt också. Det behöver man inte smälta ner och grejer för att det ska se så där superduper ut. Faktiskt. Men vi lär väl kunna hitta någon netherite i det här avsnittet, tycker jag i alla fall. Nu är det säkert så att det är ganska låg chans att man hittar det, men får hoppas på det bästa. Vi försöker faktiskt hugga tre högt kanske vi ska göra. Uppro! Japp, japp, lava. Jag satte den där lite fel, ska du sätta den där? Så. Nej, men hugger tre högt, jag tycker det känns lite bättre än att hugga två högt. För jag vet ju inte exakt vilken nivå som vi får netherite på riktigt. De säger att det ska vara på typ 15 och att det ska finnas mycket här, men ja. Det är quartz, det är lite XP. Inte för att det är superduper XP, men det är lite XP i alla fall. Ska se så jag inte har råkat plockat upp, nej. Tänkte så jag inte hade råkat mina och netherite. För vi pratade ju om netherite i avsnittet när vi var i nether, jag och Jack. Och det var många som skrev det att netherite hittar du inte så där lätt. Men nej, jag märkte det. Måste skaffa mending. Annars kommer min älskade superduper pickaxe gå sönder så småningom, och det vill vi ju inte. Gud, vilken opraktisk metod jag använder. Jag vet inte, spränger man med TNT så är väl risken att man råkar spränga netheriten. Man måste väl ha x antal och så måste man bygga en massa specialgrejer och så för att kunna få netheriten att funka, eller man ska säga. Har jag för mig. Vi ska inte mina hela avsnittet, så det behöver ni inte vara oroliga för. Det skulle väl bli lite väl tråkigt. Vänta, höjt. Ja, det var bright. Nu går det snabbt. När det bara är nether. Vad är det heter? Server closed? Så där, då är vi tillbaka. Jag har ingen aning om vad som hände. Varför min server bara kände för att typ total kollapsade. Kanske var så att jag huggde för mycket. Så servern bara, no, this is going too fast. Stop doing that. You're doing it too fast. You're cheating. Men det gjorde jag inte. Jag är bara, jag är väldigt snagg med min pickaxe. Whoopidoo, jag ville vara som du. Så, ingenting här. Men vi provar att utvidga rummet hitåt då. Så sjukt mörkt i nether. Det är väl det tråkigaste liksom att vara i nether, är att det är så jädra mörkt och dystert. Det blir liksom inte roligare än så. Det blir det liksom inte. Vänta, var det där? Var det där? Är det där vi letar? Är det där det? Whoopidoo! Nej! Är det där netherite? Is that net... Vi hugger den snart. Jag ska... Fan vad facklor det sitter överallt. Vi ska bara gå och droppa av det här. Jag tror att det där är där vi söker. Tror jag. Nu har jag faktiskt varit snäll och sorterat allt det här, så jag vet inte varför jag bara lägger in allting huller och buller så här. Har vi ingen kista med Blackstone? Skickar upp all netherrack dit. Netherrack var det hette. Sen lägger vi Blackstonen här. Nether quartz. Där har vi guld. Lägger vi den bredvid där. Jag tror faktiskt att det där är netherite. Jag tror att det där är the stone we are looking for. Boom.
Hidden in the Depths. Ja, det är det! En till! God jul, kompis! Finns det mer? Tre stycken! Jag vet inte hur vanligt det är att man hittar tre, men kanske inte allt för vanligt, I guess. Men nice, god jul. Hur många är det man behöver för? Man ska göra någon konstig workbench. Så, vad är det för Christmas place? Så sjukt mycket år så grejer. Mitt från ingenstans bara, nej, jag hittar ingenting. Sen bara hitta tre stycken sådana här Agent Debris. Som sagt, jag vet inte alls hur många man behöver. Jag tror inte vi kommer kunna uppgradera någonting i alla fall. Ja, det här får vi hugga sen. Jag vill gå tillbaka till basen. Sen vill jag filura på hur det här funkar. Man ska göra någon special workbench typ. Workbench-ish. Man behöver massa guld också, vet jag. Så vi tar med oss det. Tar med oss coachen också. Lika bra så. Så vi har med oss allting. Sen drar vi upp för den där 20-milstegen. Tacka gud finns det. Eller funkar. Eller tragiskt nog så funkar den inte av vatten i Nether. Vilket jag hade önskat för att jag kunde bygga en sån här superduper hiss här också. Men det kan jag inte göra. Which sucks. Men tre stycken. Nice. Har vi nog guld i någon av de här? Där har vi. Så vi tar med oss allting sånt här. Så drar vi tillbaka. Den där workbench-grejen. Skulle man ha två guld högst upp har jag för mig. De här Ancient Debris. Ska man bränna dem? Eller? Jag tror det. Antar att vi inte failar oss för mycket där kanske. Tar all guld. Kan jag göra så här gold. Boom. Och sen ska vi väl ha trä om vi ska göra en workbench. Det är väl fortfarande. Jag tror att det är så här. Whoop. Bidoop. Nej. Det är ancient. Är det de där man ska ha över? I så fall behöver man jättemycket. Ancient debris. Får vi bläddra igenom alla sidor här tills jag hittar det jag behöver. Smoker. Nej. Loom. Nej. Fletching table. Nej. Smiting till. Den är det. Så okej, okay, så vi ska ha två iron. Smiting table. Kan vi ha det lilla cornet. Vi kan ställa det här så länge. Okej, okay. Och här är det man uppgraderar gearen. I guess. Att man liksom lägger i. Jag typ lägger i den där. Och sen ska man göra om det där till ores. Eller till ingots. Säg inte att du kraschar igen. Nej. Ingots. Hur är det man gör ancient debris ingot? Nether. Jag ska googla lite snabbt. Okej, okay, så man behöver alltså 4 stycken Ancient Debris. Så det var inte så OP att jag hittade. Okej, okay, I get it. Vi behöver 4 stycken sådana där för att kunna göra en ingot. Så, ja. That will take a while, I guess. Kommer alltså att vara mina sådana där jättelänge. Så jag tror faktiskt att jag kommer göra det off-cam. Nej, vi vill få till ett sånt här vapen i det här avsnittet. Nog för att avsnittet börjar bli ganska långt och vi har typ minat halva avsnittet, men fan, jag vill alltså. Ja, det kommer ju ta tid. Det kommer ju ta sjukt tid. Om det tog så lång tid att hitta en, så får ni inte veta hur lång tid det kommer ta att hitta resten. Men vi fortsätter väl här med min uber-duber pickaxe. Hoppas på att vi kan hitta någonting. Och vi hoppas. Fast kanske. Det kanske finns bland Black. Nu kraschar servern. Vad är det för fel? Vill den inte att jag ska mina eller vad fan är det frågan om? Jag hade faktiskt tänkt avsluta videon där för att jag var så trött på att spelet servern kraschade hela tiden. Men nu har jag faktiskt suttit och spelat här ett bra tag. Och det har inte kraschat nu så det verkar som att det funkar. Och ni ser mycket högt ut och jag tänkte att varför inte ta vara på lavan och faktiskt belysa allting med det här. Så det här är alla jädra ställen som det har runnit ner lava på mig. Jag har massa red stained glass som jag använder för att få det. Ser lite snyggt ut. Jag älskar shaders. Det ser så jädra bra ut. Men under tiden som jag har varit här nere och hackat som en galning. Alltså jag har hackat och hackat och hackat och hackat och hackat och hackat. Ja. Så har för första min pickaxe nästan gått sönder en gång. Så jag var uppe och reparerade den. Och sen så har jag faktiskt även gjort en till pickaxe som har gått sönder. Så det går åt lite pickaxe på det här. Det är inte lite som ska huggas. Jag vet inte exakt alltså, om det finns något. Det finns ju ett knep och det är ju spränga TNT. Men jag känner att spränga TNT, alltså det är så. Det är så sjukt mycket. Alltså. Det känns som att det är så mycket som går till spillo. Så jag har övervägt om det verkligen är värt att spränga med TNT. Och oddsen att det liksom att du spränger så det rinner ner 40 liter lava överallt. Den risken är ganska stor. Men under tiden som jag har varit här nere och huggt som en galning så har vi hittat 6 stycken Ancient Debris. Ancient under debris. Jag vet inte om jag har sagt det. Men så är det i alla fall. Vi har hittat massa debris. Så jag tänker att vi ska tumma ur. Som ni ser här så har det blivit ganska mycket sedan sist ni såg.
ganska mycket sten. Så vi ska dra upp till The Home, vilket är en liten bit. Och sen ska vi faktiskt uppgradera någonting till Ancient Debris. Och jag tänker faktiskt att vi kanske ska göra det med våran pickaxe. Känns typ mest värt. För då blir den ännu snabbare, men jag vet inte om den blir... Ja, jag vet inte, kan man göra det med enchantade grejer? I don't know, vi får se. Vi drar i alla fall in till The Ordinary World. Som ni ser, jag har 12 levlar kvar. Och det är inte för att jag är dött, utan det är för att jag har... Ja, precis som jag sa, gjort massa pickaxes. Men jag tänkte på en sak. Jag funderar nästan på om jag ska liksom bryta den här världen som jag håller på med nu. Jag vet, alltså, jag kommer ha kvar den såklart, eftersom att det är ju en server. Men att jag faktiskt fokuserar på en hardcore-serie kanske. Kanske skulle vara lite spännande. Istället för den här serien där det faktiskt inte finns så mycket risker. Men vi gör så här. Man behöver inte lägga den här sättet. Men jag ville göra det bara för att jag såg att andra hade gjort det. Vi kanske till och med kan göra två delar. Kan vi det? Det kan vi. Vi kan göra två delar. Nice. Give it to me. Det är nice. Så boom, boom, boom. Nu har vi två stycken. Kan vi få... Nej, nej. Sånt du kunde vi inte ha. Nope. Så då ska man alltså lägga in typ pickaxe och den. Och då får vi netherite. Men hur mycket bättre blir det? Den får bättre damage. Men inte mer än så. Blir det mer durability på den? Jag vet inte. Men ja, nu har vi den i alla fall. Jag tänker i alla fall typ chestplaten kan vi göra om till netherite. Jag vet inte, blir det någon skillnad? Ja, den får knockback resistance. Tror jag faktiskt att det är mer värt att typ lägga det på svärdet. Det går från 9 till 5 till 10 kom 5. Ja, men ja, sure. Vi kör på det här. Nu har vi lite netherite gear. Och det var det som var målet med den här videon. Så ja, det varit lite kraschar och lite buggar och sådär. Men vi har i alla fall två stycken netherite-delar. Jag ska väl ner och mina lite mer netherite i hopp om att kanske hitta och kunna göra mer delar. Men om du tyckte om vad du såg i den här videon, får absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och allt sådär för den. Så hörs vi faktiskt i nästa video här på min kanal. Tack och hej, lerpstay. Ooh yeah!